Man bör kunna växla mellan decimaltal och bråk. Om vi först kollar från decimaltal till bråk. Om vi tar till exempel 0,3. Decimalen 3, den positionen heter tiondel. Och det berättar ju genast vilket bråk det här handlar om. Det är ju 3 tiondelar. Och där har vi det till bråk. Finns det fler decimaler, som i 2,45? Sista decimalen där, femman, är i positionen hundradel. Okej, då har vi hundradelar. Två hela fortsätter att vara två hela och så har vi 45 hundradelar. Men här går det att förenkla. 45 och 100 är båda delbara med 5, så vi får 2 och 9 tjugondelar. Också periodiska decimaltal kan göras till bråk. Men där kan vi ju inte göra tiondelar och hundradelar. För de har ju hur många decimaler som helst. Det fortsätter ju i oändlighet den här perioden. Då sätter man istället nämnaren 9 eller 99 eller 999 och så vidare. Beroende på hur många siffror det är i perioden. Om vi tar 0,3. Och här har jag markerat perioden med streck över den här trean. Så det här betyder 0,333 och så vidare. Perioden är alltså 3 och så sätter vi 9 i nämnaren. Förkortar vi här med 3 så får vi den här tredjedelen. Så vi vet ju att en tredjedel är 0,333. Och tar vi 0,636363, det är alltså perioden är 63. Då är det två tal i perioden så vi sätter 99 i nämnaren. 63 och 99 är båda delbara med 9. Så vi förkortar med 9 och får 7/11. Så det här är ett sätt att få periodiska decimaltal till bråk. Det här var lite överkurs, det här behöver ni inte kunna. Sen åt andra hållet, bråk till decimaltal. I praktiken kommer man att göra det med räknare så att man utför divisionen. Men de här små bråkena som används mera i vardagen, de ska man kunna utantill. Så där, jag tror att alla vet att ett halvt är lika med 0,5. Men övriga av de här små nämnarna, en fjärdedel, en femtedel, en tiondel, en tjugondel. En fjärdedel är 0,25. Och där är en sån här 4 och 25 är par, för 4 gånger 25 blir 100. 4 gånger 0,25 blir 1. Den här kombinationen av 4 och 25 kommer att behövas sen när vi håller på med procent. Samma 5 och 20. 5 gånger 0,2 blir 1. Vi kan tänka 0,2 som 0,20, då får vi det där paret 5 och 20 där. Att en tiondel är 0,1 är ju självklart. Tiondel är alltid den här första decimalen. Och en tjugondel är då 0,05. Just för att 20 och 5 är liksom par. Det här använder man sen också till, om det, vi har en nämnare som är större än 1. Har vi 3/5 delar så tar vi helt enkelt 3 gånger 0,2. Så får vi 0,6. 7 gånger 7 tiondelar betyder 7 gånger 0,1. 0,7. 11 tjugondelar blir 11 gånger 0,05. Det vill säga 0,55. En annan bra metod mellan bråk och decimaltal är att förlänga eller ibland förkorta till nämnaren 10 eller 100 eller möjligen 1000 om det är 3 decimaler. Som till exempel 3/5 delar kan man istället välja att förlänga med 2. För 2 gånger 5 blir 10, då kommer man att få tiondelar. 6 tiondelar som ju blir 0,6. 11 tjugondelar, då måste man kunna utan till det där paret 5/20 så att man inte behöver räkna ut det varje gång. Förlänga med 5 så kommer man att få hundradelar. 55 hundradelar, det vill säga 0,55. Så till exempel 50 delar, förläng med 2,
25 delar, förläng med 4. 300 delar, att man har 300 i nämnaren, förkorta med 3. Sådana metoder lönar det sig att använda.